Söderberg ska ner till start. Där tänkte vi på den andra första heatet till Stockholm. Här kommer de. Här kommer de på start. Men Jonas Två var det som tog starten den blå staben. Det är Robin Mattisson från Asarum som är först iväg här. Och då ska vi se vad Robin han väljer att köra. Han kör ordinarie spår. Det är 2 bilar in på alternativspåret. Robin Mattisson i ledning, startnummer 302 alltså. Sebastian Nilsson på andra plats. Sen har vi 301 Tom Edvardsson på tredje och 307 Linus Jönsson. Sen har vi 2 bilar som har varit intressanta alternativspåret. Han in på alternativspåret där, ja. Då ska vi se om han lyckas komma ut som 1 eller 2. Det blir nog som 2. Men då vet han ju, kan ju bara ligga hack i häl på 305. Sebastian Nilsson så ska det här greja sig. Ja. Nu gäller det för Robin Mattisson att jaga i fast den röda staven. Han har för långt av. Alternativspåret alltså, tar vi det på sista varvet istället. 305 Sebastian Nilsson i den röda staven som leder. Så har vi då 302 Robin Mattisson på andra plats. Ett 15-tal meter bakom där. Och långt ut kommer han. Aj, där är vilket svettet där. Men det klarar sig. Ser att Robin han uppsummerar bakom här som jag ledarbilen in på alternativspåret. Gäller det för Robin Mattisson att inte göra några dumheter här. Så är han fram i ledningen igen och så har vi målgång alldeles strax. 302 Robin Mattisson före 305 som är Sebastian Nilsson.